Kuwait-ofta eller... Vad sa du? Kuwait-ofta eller mer en spontan, skön grej. Till den här busshållplatsen? Jag åker med den bussen ganska ofta. Jag åker inte så ofta med den. Bland. Brukar du festa och sådär eller? Och jag brukar festa. Jag var så jävla full igår. Drack massa alkohol och blev... Hej! Jag vet, förlåt. Men där... Ja, men en kvart typ. Okej. Det är mitt horoskop idag. Du träffar en ny bekantskap som kan förändra ditt liv. Spännande. Vad har du för horoskop? Jag tror inte på sånt. Nätdating. Ja. Alltså, så jävla patetiskt. Sjukt patetiskt. Det ska vara the real stuff in real life. Kan man bomma en fuling eller? Alltså jag borde sluta egentligen, men det är så jävla gott att röka, eller hur? Det är så här gott liksom. Vad blir det ikväll då? Är det bara så här häng med pojkvännen då? Eller vet jag, du kanske inte ens har någon pojkvän. Ska du bara vara hemma ikväll och vara singel och så, eller? Så jag tycker inte det. Okej. Du har jacka på dig. Det är dumt. Ja. Jag har dömt att ta den idag. Du är tjock också. Det är inte jag. Då blir det varmare. Det blir varmare när man är tjock som du är. Sen är inte jag sådär fettig i ansiktet som du är. Fult. Du har en stor ful näsa. Du har säkert inga vänner bara för att du är så ful. Du är så ful och äcklig. Nätdejtar ju säkert också, eller? Jag blir rädd för dig för att du är så ful och vidrig människa. Usch! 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 Du är jätteäcklig. Du är ful. Usch! Hallå! Vad heter du då? Vad heter du? Hallå? Hallå, vad heter du? Vad heter Petter du då? Heter jag! Petter är ett jättefult namn, det är inte fint. Du, det räcker nu. Okej, det är bra nu. Aj, släpp! Vad gör du? Du är helt trött. Släpp! Släpp! Du är helt sjuk i huvudet. Förlåt, jag är bara så ovan. Jag har aldrig någon som har pratat med mig förut. Försvinn härifrån! Vill du gå på bio med mig? Åh, jag går på bio med dig. Du är inte klok! Du är inte så taskig när du säger det.